Utmaningen med jaktstart kan ju vara att det kan vara lite trångt ut efter spåret och lite hetsigt på skjutvallen. Och därför måste man vara extra fokuserad. Herrarna tävlar på 12,5 kilometer och damerna tävlar på 10 kilometer. Och ett missat skott, det innebär straffrundan på 150 meter. Och startlistan på jaktstarten bygger på sprintens resultatlista. Och det är bara topp 60 som får åka. Hopp. Alla skjuter alltså 4 gånger. Man börjar med 2 liggande skjutningar och avslutar med 2 stående skjutningar. Sen är det bara första man eller kvinna i mål som gäller. Sista tävlingen. Kom igen, Sverige!